God is good all the time. He put a song of praise deep down in this heart of mine. All the time. God is good everywhere. Everybody, my God is good. When it comes down from heaven, it'll be just like you it would. Oh, shut up. Tar du det? Ställ lite frågor. Nej, jo, vad ska Sven kan ställa frågor. Nej, han kan på. Ja, du kan det. Ja, kör på. Ställ lite frågor han tycker om. Ja. Ja, du får berätta lite om Norge och det med. Ja. Jag har hört att du var med upp i Norge på den här trakkersmässan i Halden. Jaha, det var vi. Vi var ju här med svensk bil där också. Och det var ju kalas det med faktiskt. Det var första gången jag var med ute och redigt och delade ut biblar så här. Och man tänkte att det var lite smyg på kanske fram till folk och det. Men det gick förvånansvärt bra. Jag hade nog en som blev lite irriterad på hela dagen. Resten var glada och tog emot. Och det var någon som sa nej, jag ska inte ha något sådär. Men de allra flesta blev väldigt glada faktiskt. Låter jättebra. Låter som att det är rätt i tiden att vara ute på sådana här mässor. Och... Ja, och vi ser ju här på Elmia, vi hinner ju inte med att lägga upp biblar här och plocka fram. De går ju åt som smör i solsken. Och det var väldigt mottagligt på något vis. Det är ingen... nej, de är inte emot att folk är lite nyfikna, lite avvaktande och undrar vad är detta och så här. Men sen man börjar prata med dem så, ja men det är ju jättebra, så är de. Så är det. Hur länge sedan var det du fick höra om traktorbibeln? Ja, det var förra året jag ringde dig, Raul. Och hade lite funderingar för jag hade sett den här tyska bibeln då och tänkte att det kunde ju vara något roligt för Sverige. Och då säger du att ja, vi har den snart klar, sa du. Och det var ju mer än vad jag hade önskat. Sen hjälpte du också kontakten med Sven också? Ja, det var ju så att det var ju många år sedan ni hade er röda bil här, Sven och Fredrik, och vann. Ja, det var inte här ni vann, men här hade han utställt här. Och då kommer jag ihåg att ni spelade kristen musik. Jag var framme och pratade med Sven och det här lite. Och när vi hade pratat, Raul och jag, så tänkte jag måste försöka få tag på lite kontakter med er. Och slå i gamla lastbilstidningar och hittade en bild på den här röda bilen. Och Sven Johanssons åkeri i Bleket. Så jag slog på gula sidorna och hittade honom och ringde upp och frågade Sven om det var han som var pastorn. Och det var det. Sen har du ju... Fick ni kontakt med Raul och Sven där vid då? Vad häftigt egentligen. Alltså jag tänker att det här saker det sker ju egentligen samverkan med flera människor. Ja, det gör det ju. Och jag ser ju det att de gick och vann 97 med den bilen. Det var redan förberett för detta då. För vad det har öppnat dörrar för oss. Ni är kända i branschen och det är ju inga problem. Alltså är det Sven Johansson i Bleket, ja men vi kommer. Så trailer. Det är ju självklart. Alltså det är lysande. Det är inte spännande att vara med sånt här. Det är lite ett äventyr för dig också, va? Ja, visst är det. Du har inte sett slutet nu? Nej, detta är bara början. Det här ska vi bygga vidare på. Ja, hade jag fått bestämma själv så hade jag velat jobba med det här året runt, dygnet runt, höll jag på att säga. Det behövs ju folk som är ute och samtalar. Lastbilschaufförer är ju folk som har ett tufft liv, va? Ja. Och kan inte så många prata med. Nej, de har många ensamma stunder. De sitter och väntar kanske på lastningar, lossningar och man får inte köra längre för kör vilotiderna. Och likadant kör man på öst då, så har man ju kanske väntetider vid gränserna. Det kan ju vara många timmar. Så man har ju mycket tid för sig själv att fundera. Så här. Ja,
spännande. Ja, jag tror detta kan bli något riktigt bra. Tack Ja. så mycket. Tack. Är det Nya Testamentet eller? Jajamän. Så får man ju ta en sån. Det är ju så som konfirmerades nu i början på sommaren. Ja, tack så mycket. Så kul att ni var med också här va? Häftigt va? Det är väl kul att ha med barnbarnen på det här va? Ja, det är jätteroligt är det. Och träna den nya generationen. Yes. Vi kan ju inte hålla på hela tiden. Vi måste ju ha de unga med oss va? För börja Ja, tid. visst är det det. Och så är det så många härliga lastbilar och så är det kul att gå ut med dem här också. Ja. Man får så många goda samtal. Ja. Så det är Jättefint. jätteroligt att ha barnbarn med. Ja, kul. Men det var lite svårt att välja på mormor och morfars yrke. Den ena är snickare och den andra är lastbilschaufför. Ja. Men nu sa de så här att de ville bli lastbilschaufförer nu. Ja, Jag ja. pratade, jag har frågat dem. Ja, det är bra. Hold me in your arms. Let me hear your heart beating. Whisper in my ear, everything's gonna be alright. Remind me when it's over that I'll see you in the light. Live in me, Jesus. Let me feel